bara inte Milo och får reda på det så. Nej, absolut! Mitt! Saken är du! Nej! Nej! Aj, aj, aj! I paraply! I paraply! Aj, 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 aj! Jacko! Tror du på det att du kommer få de godisarna? Ännu kommer vi av som vinner det och du kommer att få ett shit! Jag ska ut i soffan! Vad ska jag ut i soffan? Vad sa jag? Tror du jag ska... Allt för en godis. Salen bryggar lite och sen så du bryter 100 000 revben. Fast som inte sa så många sen du bryter så många. Du har någonting om min arm, vänta, va? Vad är du på med? Vad är det? Jag har klämt upp saker, eller? Shit. Jag tänker gå ut. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect upon the-